damer och herrar. Snart börjar föreställningen Historiens ljus. Strömbron är nu stängd på grund av att den är fullsatt. Vi rekommenderar Norrbro framför Riksdagshuset för bästa sikt. Välkomna! Välkomna till historien. Det är kallt, det är mitt i vintern. Men vi ska göra en resa tillsammans flera tusen år genom historien. Och jag ska gärna bli er guide. Adel, präster, borgare och bönder. Föreställningen kan börja. Föddes också landet och staden. Landet som skulle bli Svea rike och staden som blev Stockholm. För här på öarna mellan Mälaren och Saltsjön, här slogs det läger. Vikingarna passerade här på sina färder österut och på vägen hem igen från Ruriks rike, från Miklagård och ända ifrån Särkland. Och i landskapen runt omkring restes runstenar med berättelser om bragder och död, som berättelsen om alla de som for med Ingvar till Kaspiska havet. Det foro manligen fjärran efter guld och höst. Men här hemma följer nya dramatiska händelser. Det medeltida slottet, Tre Kronor, det byggs om till ett pampigt barockslott i tidens smak. Och man började med den norra väggen, den ni ser här. Den stod färdig så här på våren 1697, då kungen Karl den XI plötsligt avled. Så på eftermiddagen den 7 maj 1697, då kungens lik ligger på Lidöparad, bryter elden lös i slottet. Det är taket ovanför den gamla rikssalen som fattar eld och lågorna sprider sig snabbt. Kastar man ut allt vad man kan genom fönster, böcker, tavlor, manus, möbler, allt. Silvertronen räddas. Och tornet Tre Kronor fattar eld. Och högst uppe var en våning med tunga salutkanoner. Golvet gav vika och kanonerna brakade med ett stål ner i drottningens vinkällare. Och upp flög ett moln, ofantligt moln, som spred elden över Stockholm med gnistorna. Yeah.
Ingen människa omkom. Men stora delar av arkiven och biblioteken förstördes. Hela den svenska medeltiden försvann, brukar man säga. Och den döda kungens kista, den räddades ur lågorna i sista minuten. Freden, vaccinen och poteterna gjorde att svenska folket levde längre och ökade snabbare. Kraven på politiska reformer och demokrati steg allt högre. Vid sekelskiftet invigdes det nybyggda riksdagshuset. Revolutionen nära, även i Sverige. Men precis då kom demokratins genombrott med allmän och lika rösträtt för män och kvinnor. Det svenska folkhemmet började byggas och statsministern hette Per Albin Hansson. Alla är lika förpliktade till intresse för och omvårdnad om det allmänna. Frihetsarvet har vi alla fått att förvalta. Fäderneslandets trygghet och folkets väl är allas vår sak. Varje god medborgare erinrar sig detta och gör sitt för att förverkliga strävandet att göra Sverige till ett gott och tryggt hem för alla svenskar. Folkhemmet alltså? Ja, just det. Engagemanget växte, miljön blev viktig. Och stockholmarna slogs en sommar för almarna i kunskapsdelen. Allt fler saker. Det kom larmrapporter om kapprustning och utsugning och global miljöförstöring. Men Stockholm var då och är ju fortfarande en av världens renaste huvudstäder. Vi har våra almar kvar och laxen simmar ju här i strömmen. Men världen förändrades inför våra ögon och vi förändrades också. Den 28 februari 1986 mördades statsminister Olof Palme på öppen gata i Stockholm. För många svenskar var det som den allra sista illusionen slocknade. Det politiska våldet kunde slå till också i den svenska tryggheten. Ingenting var längre som det hade varit i Sverige. Så är vi då här, den näst sista dagen på året 1999. Världen finns hos oss, men vi finns också ute i världen genom de varor vi skickar ut. Genom våra författares, filmares, musikgrupper, filmstjärnors, soldater för fredens arbete långt bort våra gränser. Idag är Sverige ett land med många språk och många kulturer. Över 1 miljon människor i vårt land har utländsk bakgrund. Det doftar annorlunda i våra kök på farfars tid. Det står andra namn på dörrskyltarna. Men vi har genom historien fått alla våra impulser till de stora förändringarna utifrån. I alla tider har främlingar flyttat in till oss. Vi har tagit de främmande idéerna till oss och gjort någonting unikt svenskt av. Och alla främlingarna, de har ju blivit svenskar så småningom. Så har vår vandring genom historien fört oss till ett nu. Historien förklarar ju varför vi står här just nu. Varför vi ser ut som vi gör. Varför vi heter det vi heter. För några decennier sedan trodde alla att framtiden, då är då i rymden, på andra planeter ska vi hitta alla lösningar och nya möjligheter. Nu tror många att den nya IT-tekniken ska ge svar.
I det förra millennieskiftet var Sverige ett glest befolkat hednaland hukande under Tors hammare. Och nu står vi här i vår elektroniska nutid och ingen vet vart den nya tiden ska föra oss. Men ett vet vi, det är att framtiden börjar nu. Och den börjar i oss själva. Vi är samtiden. Och där vi nu ikväll tar det första steget härifrån, så tar vi ju det första steget in i framtiden. Tack för att ni har kommit. Gott nytt millennium! Tack allihopa.